Det finns de som tycker att sportjournalisterna är ett gnälligt släkte. Är det så? Har de fog för det? Det ska vi ta reda på nu. Och så ska vi ta reda på allt inför den allsvenska starten. Det är ju därför vi är här. Först är det bjudefrukost. När förbundet bjuder och trugar så får man ställa upp, eller hur? Ja, jag ställer upp, men eftersom jag kör lite GI till skillnad från Rydström så skippar jag mackan. Kan inte gå på brödet. Det är sant. Du, ja. Vi snackar om vem som är gnälligast egentligen då. Vem som är gnälligast på plan har vi nu tagit reda på, men bland journalistkåren. Åh, herregud, bland journalistkåren. Ja, det finns ju en rätt gnällig typ med basker på någon kvällstidning. Han är fruktansvärt gnällig. Och sen kanske också Ekvall kan gnälla till lite. Jag vet inte, han gnäller inte så mycket på mig. Det är ju mer ni som håller på och tjabbar. Så, nej. Det är mycket tjabbande. Ja, det är, en del är det ju. Men jag brukar avstå, men de andra tjabbar. Det är upptaktsträff då. Roligt eller tråkigt eller måste göra? Ja, jag gillar det. Jag gillar mer och mer allsvenskan och jag gillar att komma ut och träffa folk och snacka med folk. Det är ändå då man bygger kontakt och snappar upp nyheter. Det kanske inte blir någonting imorgon, men det är ändå då man etablerar kontakt. Sen är det ju inte som det var på den, när jag var ung och grön och man åkte ut på Finlandsfärja och det togs inga fångar på ett annat sätt då än vad det är nu. Och det är kanske tur det. För att det är mycket bloggar och Twitter och så. Då hade svämmat över. Fanns en anledning att de lades ner kanske? Ja, det fanns det. Det finns ju en del fina historier om både Erik Hamrén och Stefan Söderberg och ena med de andra. Och Valle Holmberg och Knutte Knut som sådana här HD-ledare. Nej, vi stoppar. Nu stoppar vi. Det är oerhört jobbigt att vara sportjournalist just nu. Ja, jag letar efter teet här. Det kan vara där. Det kan vara där, vi kollar väl. Ja, jag tror att det är där. Vi luktar oss fram nu. Ja, jag tror att det är det. Det kan vara te, ja. Du, en dag på jobbet eller? Det här, ja. Ja, fast det är lite mer än en dag på jobbet, ja. Så att säga. Det här är ju... Det är mer roligt än jobbigt, så att säga. Det här är absolut. Ja, men det är ganska intressant nu att höra... tränarna och spelarnas syn på säsongen och det nya tag och det brukar vara ganska mycket positivitet, tycker jag. Mm. Men du, vad är det tradigaste i ditt jobb egentligen? Tråkigast? Det tråkigaste är att stå i säkerhetskontroller på flygplatser. Rösta nu! Ja, det går inte att slappna av riktigt här utan man får anstränga sig rätt så bra. Man tvingas trycka på de här mentometerknapparna och tippa hur lagen hamnar i allsvenskan i år. Första plats 10%. Då undrar om vi inte gör så här. Med all respekt, Andreas. Och ibland går det fel, som nu när Åtvidaberg tippas som etta i allsvenskan. Vi får nog göra om det här, tror jag. Det här är tipset. Och det borde ju... Ja, det är väl som alla andra säger, sex lag, det står mellan 5-6 lag i alla fall. Och Kalmar är rätt, kan vara med och överraska. Och sen de andra som har talats mycket om, Jesper, Göteborg, AIK, Malmö, Helsingborg. Så ruggigt kul satsning i år och det känns väldigt spännande. Ja, och så tvingas man ju ställa massa frågor och tvingas lyssna dessutom. Ja, hur går det då? Ja, så tvingas man svara på massa jävla pissfrågor hela tiden från hela den här mediakåren. Är du klar då? Jag frågade Jörgen Lennartsson, vem som är gnälligast i allsvenskan. Vad tror du han svarar? Han måste sagt Tobias Grahn. Nej, måste inte ha sagt. Alltså Henrik Rydström. Alltså jag förstår inte det där. Jag har slitit i många, många år för att förändra den bilden. Men det verkar vara ristat i sten. Ja, det är ju hans grej att vara det. Det är hans agenda. Du, vem är den gnälligaste sportjournalisten? Och det finns sådana, har jag hört. Ja, Johan Esk brukar kunna... inta en viss sån här mässande ton och vara rätt fel på det också. Vad säger du om din kompis Conny Karlsson? Hur bra lyckas han i år, tror du? Han var jävligt knällig förr, men han är bättre nu. Ja, jag tror han kan lyckas bra. Jag har tippat Helsingborg som trea och det är mer att de ska dubblera med Champions League och sånt här. Så brukar lag ha svårt att dubblera med det.
i alla fall de sista 7-8 åren så är det ju ingen som har lyckats. Vem har du tryckt in på plats 1 och 2 då? Malmö och Göteborg. Malmö som segrare? Mm. Jag sa igår i en enkät att Helsingborg vinner. För att? Alltså, de verkar liksom hittat en form som gör att oavsett vilka de har, även om de spelar med Conny Karlsson som mittback, så vinner de matcher. Och då brukar man vinna serie också. Vad tänkte du, Erik, när du rullade in i Helsingborg idag? Vad var det för tankar som flög upp i huvudet? Vad jag tänkte? Jag tänkte, var ska vi någonstans? Hur hittar jag dit? Du är inte här så ofta nu? Nej. Det kan jag inte säga. Ofta. Jag var några gånger i fjol och tittade på matcher. Det blir väl i sådana sammanhang. Journalister pratar vi om här lite grann. Ett gnälligt släkte, håller du med om det? Nej, det finns väl samma där som med folk i allmänhet. Att det finns väl både och. Oss emellan och bara, vem är jobbigast av alla då? No comments.